Ja, det är ju ett förhöjt säkerhetsläge här nu och man ser också militärer på gatorna. Ja, hur uppskattar du säkerhetsnivån just nu? Det är ju en förhöjd säkerhetsnivå och man har dimensionerat sig för det hot man har. Frankrike har sedan mer än 20 år tillbaka haft ett samarbete mellan militär och polis för att kunna bevaka viktiga platser, främst här i Paris men även andra ställen. Jag tror att väldigt många svenska turister när man har kommit till Paris har sett uniformerad militärpersonal på tunnelbanestationer, på järnvägsstationer, vid turistplatser. Det har fortsatt under hela den här tiden. Efter attentatet vid Charlie Hebdo ökade man den mängden soldater upp till 7 000 och övergick till något som man kallar för Operation Sentinel, som alltså är en nationell militär operation för att kunna hantera det terroristhot man har i landet. Den operationen har fortsatt och den operationen fortgår. Nu har man fattat beslut på att ytterligare öka antalet soldater till upp till 10 000 och det är det vi ser idag. Så att ett ordentligt samarbete mellan militär och polis för att kunna skydda och bevaka den franska befolkningen helt enkelt. Och vad är din roll i det här? Är Sverige involverat i det här på något sätt? I min roll är kanske inte Sverige involverat på det sättet. Vi har också en kontaktperson från Säkerhetspolisen här vid ambassaden. Och där sker ett samarbete mellan fransk och svensk säkerhetspolis, ett underrättelseutbyte. Vilket måste ske eftersom terroristerna skyr inga gränser, utan det måste ske ett samarbete. På den militära sidan, ja, vi har också underrättelsetjänst. Men det handlar mer också om, för min del, att följa upp, analysera, se vad som händer, kunna dra slutsatser och blicka framåt. Vart går Frankrike i de här frågorna? Och vad säger du om det då? Frankrike är ett land som, precis som Veronica sa, kan resa sig. Jag såg någon artikel att Frankrike har inte ens gått ner på knä. Och jag har också sett fransk militär kan ta väldigt mycket förluster. Och jag tror också att franska befolkningen kan ta det här och komma igen ganska rejält. Så jag är inte orolig för Frankrike som nation. De tål terroristdåd, men det här kommer att ta tid att bearbeta.